av Kayserlin. Väntar in något passningsalternativ, hittar Kryger. Kryger får tag i pucken och här är farligt och fastklarar. Och det blir friläge. Här kommer friläge för Oskar Sten som kan avgöra derbyt. Oskar Sten i mål! Jag hör inte vad du säger. Ja, det är ett underbart mål av Sten som är iskall här verkligen. Ja, verkligen. Han vickar lite på axlarna. Får ner Stefan i isen och sen lägger han den iskallt mellan benen. Fantastiskt bra passning också. Han har inte uppfattat vem det var ifrån. Christian Sandberg. Christian Sandberg, ja.